Okej, så tjena allesammans och varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny episod ut av vårat IFK Göteborg karriärläge. Vi är nu tillbaka. Som det var så här att jag gjorde ett avsnitt, men då var det så här att den videon spars inte långt ut, så vi värvade tillbaka vår gamla talang Karlsson. Han kunde få lite mer chans att utvecklas i Göteborg. Den här säsongen kommer jag göra när jag måste sälja Abdullahi, tror jag, för att ja, han vill bli såld ändå. Och sen ser det ut så här, vi måste delegera ett par. Ja, om Kanil. Nej, ja. Detta kan ju potentiellt innebära att Kanils. Ja, Selmani vi måste stanna kvar. Han måste, alltså Selmani är ju en viktig spelare för oss. Vänta, fick han ett player face? Ja, det har han fått nu, det hann han inte förut. Och det är för att det är en ny uppdatering av spelet, så ingen förlängning. Jag är dum i huvudet. Okej, 7000 i lön. Ja, vi måste typ låna ut dem här. Jag vet inte riktigt, för de har ju ingen speciell roll i truppen. Så för det är ju bra att det finns spelare i laget, så att det är en trupp. I alla fall finns det en truppbredd. Varför vill de inte förlänga? För Kalén är en spelare som är viktigt att han finns i laget. Alltså att... Nej, men att vi kommer ha kvar honom så länge det går, jag tänker att. För det förmålet med det här är att vi inte ska bli ett superlag med den här serien. Det vi mest gör är att vi såhär... När vi scoutar talanger... Nej, men... Åh, Kalén. Vad snål han är. Okej, Bångsbo vill i alla fall stanna länge. Ja, vi lånade ut han, den här Erik Johansson-keepern också. Dahlberg går upp väldigt mycket i rating. Det är också väldigt bra. Det vi också har i den här videon är Conference League-kval. Vi ska möta Shamrock Rovers. Jag tror att vi faktiskt har att vi kommer ta dem. Okej, så Costa går i alla fall bra för i Napoli. För Costa var vår talang från förra året som vi sålde till Napoli. Vi spelade med honom ibland, tror jag. Jag vet inte hur ofta det var vi spelade med honom, men vi spelade i alla fall en hel del med honom. Så, okej. Abdullahi får gå till Magdeburg. Lånebud på Perez. Ja, om man ändå vill lånas ut, är det bäst att faktiskt få honom på lån. För jag vet inte, han kom... Alltså, vi kommer... Okej, de går med på ett lån utan köpoption. Så, okej. Så, jag orkar inte få en inkorg full med lånebud. Så det är därför jag gör som jag gör. Perez, nej, jag kommer bara hoppas att han går till den klubb som vi har godkänt ett bud ifrån. Ja, men du skojar. Dum idé att lägga utköpsklausul på Kanil. Så det verkar vilken klubb har det ens varit. Real Valladolid. Ja, då behöver vi tänka ut något. Hur ska vi här? Ja, Sam Larsson går ner i rating. Det är inte heller så bra. Så vi måste alltså skeppa Kanil. Är Valla... Så det är så Valla dåligt måste han alltså gå till. Okej. Nu måste vi hitta någon som ska kunna ersätta honom. Det här är de vi har på listan hittills. Jonas... Undrar om vi kan göra så här. Ludvig Augustinsson. Det vore ju... Vänta... Augustinsson. Ja. Men varför är han på lån till Rayo? För vi skulle ju mycket väl kunna köpa in honom. Det skulle vi absolut kunna göra. Han är ju en gammal göteborgare, han med. Oh, men alltså. För om vi skeppar honom, då... Nej, hur mycket har vi i budget måste jag säga. Jag tror vi kan skicka iväg en ungdomsstab.
Ja, vi får bygga ett scoutnätverk. Det gick bra när vi skickade till Sydamerika, för där finns det många talanger. Skickar iväg till Argentina. Vi ska scouta fram en ny Messi, tänker jag. Vi ska scouta fram en ny Messi. Jag har förresten gjort ett announcement om att jag slutar med YouTube. Jag kommer sluta med YouTube 2024, så det är någonting jag bestämt mig för att jag får för många strike. Okej, så Kanil och Abdullahi är sålda. Det är inte så bra alls. Vem är det de tar in då? Santos skulle inte så dålig. Vi skulle ju kunna göra så här att Larsson spelar där och Santos spelar där. Det blir inte så dåligt, tycker jag. Alltså, i ligan så ligger vi fyra. Det gäller att vi håller kvar den position vi har. Det är så Peking, här måste vi vinna. Vi tar dem, Sam Larsson med två mål. Det är viktigt, det är viktigt. Det är viktigt att vi också presterar på simulering. Okej, så nästa match, okej, så kontraktet med Larsson. Men varför kan vi inte förlänga? Vi förlänger kontraktet så snart som möjligt, helt enkelt. Så okej, någon spelare måste ha blivit utlånad. Vem kan det ha varit? Nej! Kalén! Åh, det där är inte så bra. Nej, det är väl lika gärna skulle kunna göra. Okej, så det verkar som att Kalén går till Häcken. Det vi skulle kunna göra, eftersom det är så rättvist, vi har ju mycket pengar, så vi kan ju göra så här att vi värvar tillbaka honom. Dock som vet jag inte hur realistiskt det skulle vara, men samtidigt var jag liksom inte beredd på det där. Så jag, det finns sannolikhet att jag faktiskt värvar tillbaka Kalén. Annars skulle det kunna bli så här att det eventuellt blir så att vi hittar någon så här. Nej, men någon så här talang i Sverige bara. Okej, som hjälper på Strandvallen, vi vinner. Trunsen med två mål. Det är bra att vi presterar, det är faktiskt väldigt bra. Okej, så vi måste försöka ta oss in i guldstriden. Det är ett måste, för vi har ju vunnit SM-guld en gång tidigare, men det vore nice om vi kunde vinna igen. Ja, vi vinner 4-0 mot Varberg. Det är viktigt att vi segrar. Okej, så. Okej. Så. Vi är i guldstriden. Vi har goda möjligheter att vinna. Okej, så Hammarby på Tele2. Det kommer jag spela. Jag vet inte om jag filmade in det, men förra personen svärvade tillbaka Benjamin Nygren, en gammal göteborgare som är på anfallet. Alltså att vi. Jag var tillbaka med Benjamin Nygren, för han hade inte presterat så bra utomlands. Tänkte att Nygren kunde vara en rätt så nice och hyfsat realistisk värmning. Okej, så det börjar med att vi anfaller. Det jag gillar med att vi i alla fall har byggt om dem till ett topplag igen. Okej, Nygren. Drar han till den? Nej, han missar. Okej, bra. Trondsen. Okej, Karlsson. Som vi värvade tillbaka med. Okej, Max. Max har typ varit otrolig sen första avsnittet. Och fortsätter han vara det? Max. Skjuter in den. Till 1-0. Vi har gjort så många mål med honom. Det älskar jag. Att han är typ en av de bästa spelare som vi har haft på det här karriärläget. Oh. Santos slår den till Selmani. Är det Selmani som gör det mot sin gamla klubb? Det gör han. Selmani skjuter in den mot sin gamla klubb. Vi kör verkligen över Hammarby hittills. Eller inte riktigt kör över, vi leder med 2-0, men vi dominerar. Castro, vi måste ha någon annan Castro då för det. Och Tavares, en talang. Selmani. Nygren. Nej. För jag kommer ihåg att förra året gjorde vi också ett IFK Göteborg karriär. Då minns jag att vi sålde en av våra talanger till Bayern München. Det är en sak jag minns. Okej.
Benjamin Nygren. Tar den och... Nej. Nej, men det var det jag minns att vi också gjorde IFK Göteborg. IFK Göteborg är ett lag innan vi gör karriärläge med. För när vi gjorde ett karriärläge med dem, då var det som sagt att vi sålde en av våra talanger till just Bayern München. Åh, nej. Well, there goes the final whistle, and it's all gone to plan for the visiting. These dishes ain't gonna do themselves. Okej, så vi vann i alla fall mot Hammarby. Det kan jag inte riktigt klaga på. Så. Okej, Costa har inte fått en så bra growth. Han har ju så här. Nej, men Costas potential är... Nej, det var inte Castro. Castro måste vara någon annan. Så okej, BP på hemplan i nästa match. Bångsbo till Coventry. Jag blockerar bud på Bångsbo. Alltså Bångsbo är en viktig back i laget. Det är han. Okej, vi har en scoutrapport. Jag hoppas att våran scout hittar någon bra. Så. Rubio, nej. Jag kommer bara... Oh! Lucas Ortiz! Men han är keeper. Oh, Carvajal! Han kan kanske vara bra. Carvajal. Han ser ut att bli bra. Bra Carvajal. Oh, han ser fin ut. 94 potential. Det här skulle mycket väl kunna bli en Messi. Vi tränar honom, vi börjar träna honom till en center forward. Han åker upp. Han åker upp. Sen får Ortiz träna lite mer. Han är 65 ratad. Där skulle absolut kunna vara vår framtida keeper. Och tänk när han går upp. Vi kan sälja honom för skit med pengar. Dock så gillar jag Dahlberg väldigt mycket. Så vi kan göra så här att vi roterar spelet innan. Så... Ett match mot BP, jag tänker att eftersom han har en så bra potential, han kommer få vara på bänken i rätt så många matcher, men han får debutera här mot BP. Han får debutera mot BP. Vi låter honom debutera. Okej, så Max. Vi har större match framför oss. Jag blev imponerad. Så, Carvajal. Det här är alltså... Okej. Vi simulerar här mot BP. Nej, det blir 1-1. Men jag kan inte säga att... Jag vet inte om det var rätt beslut. Vi kommer från och med nu vänta med att spela med Carvajal tills hans rating går upp. Det är det vi kommer göra. Vi hamnade lite efter i guldstriden nu. Men det kan inte säga att jag... Carvajal får spela som en... Som en avbytare då. Det tänker jag att du skulle kunna göra. Vi kan ju plocka Jonathan Augustinsson tillbaka som en typ avbitare. Det skulle vi kunna göra. En gammal göteborgare ska tillbaka in. Det där var ett rätt så bra pris. Jonathan Augustinsson får återvända, men jag vet inte hur mycket han kommer få spela. Ja, han vill inte ha en så stor roll, så han får vara roterande. 5 år kan han väl stanna? Nej, 2. 3 år kör vi på. Det godtar vi. Okej då, så. These dishes ain't gonna do themselves. Ja. Då har vi... På tal om där med... Jag har ju checkat lite grann. Vi skulle ju väldigt sugen på att blocka in Starfelt. Det har ju varit ända sedan serien började. Vi skulle absolut kunna göra det nu. Jag ska säga, så får måste vi byta ut honom mot någon av de två backare vi har nu. Vi kör på det. Vi plockar in Starfelt. Jag vill inte betala ur som klausulen. Vi plockar in han. Vi plockar in Starfelt. Han ska också tillbaka in. Carl Starfelt. Ja, så vi förhandlar med Rafa Benitez. Och vi får det för ett så bra pris. Så Starfelt kommer alltså hem till Blåvitt.
Ja, så det här är fin värvning. Ända sedan seriens början har jag velat ta in honom. Vi hade ju honom på så här förra årets karriärläge också. Han skulle hjälpa oss så mycket i konversikvalet. Mm. Han kommer in. Han är tillbaka i Göteborg. Så. Det jag snarare tänker är att han ska spela att vi gör så här. Så. Jag vet inte hur realistiskt det är, men man kan ju inte alltid vara så realistisk. Så. Augustinsson ska in på bänken där. För de flesta, alltså alla värvningar vi gjort har varit gamla Göteborg. Den enda som inte var från Göteborg var ju... Nej, men det var ju han, vad heter han... Han är Max var det. Hur lång tid skulle det ta för Max att bli så här vänstermitt? Vi kan ju träna honom till att bli vänstermitt. Nej, det skulle ta ganska lång tid va? Okej. Så nästa match är mot Djurgården. Den är på hemmaplan. Den simulerar vi också. Och den vinner vi. Och Starfelt gör mål i sin debut. Så nästa match är alltså Degen på Stora Valla. Den simulerar vi också. Sen är det Shamrock Rovers. Nej, vi ska inte spela. Gud. Att jag då bara kommer göra att jag bara simulera till slutet helt enkelt. Det är det vi kommer göra. Simulera till slutet. Och det blir 0-0. Det där är en klassiker, det blir 0-0 när man bara görs där. Det är inte bra att få tappa poäng, hörrni. Så. Conference League mot Shamrock Rovers. Nej. Larsson måste... Kan vi inte... Jo, nu kan vi förlänga kontraktet. Vi gör det. Så att han blir kvar i alla fall ett år till minst. Okej då. Han ska vara avgörande. Så, nu blir han kvar ett år till. Det är faktiskt fint, sen får han 10 000 i lön. Japp, plus kontrakt, bonus. Japp, han stannar alltså ett år till. Ja. Jag kommer bara att testa och göra så här. Jag simulerar den här matchen, så spelar jag den andra. Okej, det blir vinst. Men jag vill ändå spela andra matchen för att vara säker. För okej, så Häcken, innan deadline day så är det en viktig match på Häcken. Den här måste vi spela, tänker jag. För jag vill ju liksom ha en chans att komma in i alltså att vinna guldet. Så att så vi ska spela här då. The stadium okay. Is buzzing already and with good cause. Hello, it's great to be with you and no problems at all on the weather front as we get ready okay. For this match. Det är frispark för Göteborg. Ooh. Yay. Och Nygren. Det är Benjamin Nygren, han är fri! Och han gör det! Benjamin Nygren är det som skjuter in 1-0. Ja, nu är det Häcke som kontrar, det är inte så bra alls. För ett mål är ju typ nu att vi ska ta oss till Champions League-gruppspel. Det är ett mål nu som jag skulle säga att vi kan ha. För att
För att när vi kvalade till Champions League förra året, då åkte vi nämligen ut. Vi var inte så långt från att kvala eftersom vi kryssade mot Slavia Prag hemma och vann nästan. Så vi var faktiskt nära på att gå till gruppspel, men det är mer så här att nästa gång så... Nej, men att nästa gång vi kvalar till Champions League så ska vi alltså försöka kvala till gruppspelet. Att det får vara ett mål. Okej, Selmani. Skjuter in den till Nygren. Som slår in 3-0. Det är alltså 3-0 nu. För det var ju såhär när vi var i Europa, eller vi kom sist i gruppen, men det var ju lite sjukt hur mycket vi skrällde för att vi såhär spelade med sämre lag, då ändå kunde vi typ vinna och kryssa. Det var ju... Det är det som gör att saker och ting kunde bli väldigt orealistiskt. Det var det som var speciellt. Okej, så vi... Så vi vinner alltså med 3-0 mot Häcken. Och det kommer vara väldigt viktigt för oss. Så, mot Shamrock Rovers, andra matchen. Den vill jag också spela. Vi måste spela mot Shamrock. Eller? Okej. Han kan gå upp redan. Han kan gå upp. Så, Ortiz. Jag blev imponerad. Det ska jag se till. Så, mot Shamrock, Ortiz kan få debutera här. Alltså jag vet, jag kommer riskera det att simulera matchen. Jag är bara rädd att vi kommer torska. Please! Vi vinner 4-1. Vi krossar dem. Vi är då alltså i Conference League-gruppen. Och Ortiz gör alltså en rätt så bra debut i mål. Så okej. Nu ska vi alltså se vilka vi har i våran grupp. Jag har inte att vi är så här med landslaget och sånt nu. Alltså det är någonting som jag inte gillar. Okej, så. Jag ber till Gud. Vilken grupp har vi? Okej, det här är inte en sån grupp. Vi har Molde, Herenven och Gent. Var det något så här stort lag? Lazio var där. OIK är också i konversationen. Arsenal är där. Det verkar nog vara det största laget som faktiskt är där. Lille var där, men Arsenal verkar nog vara det största laget som är där. Okej, så månadens scoutrapport. Ramon Gomez. Vänta. Den här spelaren är ju sjuk. Värd 2 mille. Han går upp direkt. Han går upp direkt. Alltså den där spelaren kommer ju vara värd så mycket. Han kunde vara 76 rated. Det där kan potentiellt vara typ den bästa. Det här är nästa Messi. Det här är nästa Messi, hörni. Alltså det här kan vara vårt perfekta utbyte för Kanil också. Vänta, hur snart, när fyller han år? Kan man se det? Lite trist att han är 15, det hatar jag så hårt. Att vi inte kan använda oss av honom. Men vi verkar ha skattat fram. Okej, Nygren har dålig stämmer, det är inte så bra, det ledde till en torsk. Och... Så vi har alltså scoutat den typ nya Messi. Det är typ det vi har gjort. Så, HBK. Ja, spelarna får ju vila lite nu under landslagsuppehållet. Så, nu kan det vara läge att ändra. Så, det skulle faktiskt kunna göra. Mot Halmstad kan vi göra så här att vi spelar med det sämre laget. Det är väldigt riskabelt, för då kommer vi ju en bit ifrån guldstriden. Men ibland kan det vara värt att ta risker. Eller... Ja, vi kör med det här. Vi kan ändra lite här så att Ortiz ska spela här. Ortiz ska spela. Augustinsson ska spela.
Sen Nick Carlson får inte spela. Bångsbo kan spela. Och sen får vem mer ska spela? Carvajal får spela, det kan han få göra. Så. Vi vinner ändå. Det är riktigt fint. Så vi vinner mot Halmstad med vårt sämre lag. Ja. Så. Okej, Lucas Ortiz, han fick spela nu. Men nu är det alltså match här mot Molde. Den tänker jag att vi ska spela. Vi kör på det. Vi spelar mot Molde på Gamla Ullevi. Jag tror inte att jag kommer satsa så mycket på Conference League, men jag vill spela lite matcher för att i alla fall få träna betinget. Alltså det är nog nice att få spela. Okej, det börjar med att vi får en inläggsmöjlighet. Possibilities inside the box. Easy peasy for the keeper. Well, that's how to keep the opposition at bay. To put them ahead. Ooh. Den sitter fint. Det var han att gå in den. And he's fired over the corner. Gud, vi har nytt kontrasläge här. Ja. Oh, Nygren har bollen och de har den utvisad. Det här är fint. Nygren! Nej. Oh. Zanani. Oh, nej! Och det blir alltså 1-0 vinst. Vi vinner alltså med 1-0. Ja, OIK kryssar med. De fick också ett rätt så bra resultat. Så. Okej. Vi är fortfarande i guldstriden. Nästa match är mot Sirius. Den ska vi simulera. Okej, vi måste vinna här. Vi gör det. Jag är lite besviken att Sirius förlorar, men samtidigt är det bra för oss också. Och vi knappar in hörni. Okej, så Ramon Gomez, jag hoppas verkligen att vi vinner ligan, för då ska vi använda oss så mycket av Ramon Gomez alltså. Okej, men jag tror inte att jag kommer spela in mer. Tack så sjukt mycket för att kolla på den här videon. Så jag säger då, ha det gött hörni.